Tack. Alltså vi har fan tid för en till alltså, det vore gött alltså. Orkar ni en till? Jag frågade faktiskt gubbarna här. Och så frågar vi er då, orkar ni en till? Tyvärr så blir det en cover och vi har inte några nyskrivna låtar, men det är ett band som gör bara en spelning i hela Norden i år. Det är på... Ja! Och det är naturligtvis lite kallt vi pratar om. Ska de stämma lite och greja också grabbarna? Tyckte det lät lite illa. Svårt att sjunga när de spelas ostämt. Okej, vi bara tacka er allihopa från hela hjärtat när ni kommer hit ikväll. Fy fan, kan få göra er skrika grabbarna. En gång till! Tänkte vi skulle ta lite bilder också då. Vill ni vara med på det här?